Fan, ett tag trodde jag inte den skulle gå i. Rasseldags igen, annars skulle väl vi inte sitta här egentligen, va? Nej, just det. Ett riktigt späckat program du, har vi fram... Det där skulle jag säga. Det ska du säga. Det har vi som vanligt späckat program, ja. Hela kvällen fram till 19.30. Ja, och några hålltider för er som... Ja, förresten, vi hoppar över hålltiderna. Vi har inte tid att rabbla här så mycket. Men klurisarna kan vi ta. Inte de strukna? Nej, klurisarna inte strukna. Här har vi den första klurisen. Ann-Marie Bergström, Kalix Nyborg, har skickat in den här. Vad är detta? Jo, det är ett ljus utan veke. Svante, du har fastnat för en annan. Peter Gustafsson, 8 år i Kristianstad, har skickat in denna. Och vad kan detta vara? Det vet jag inte. En prick? Ja, en prick. På en loppa i öknen. Så. En loppa i öknen. Här är en som är ganska enkel. Jag tror att ni kan gissa vad det här är. Patrik Hast i Gävle har skickat in en orm som har ätit upp en elefant. Varför har doktor Lind febertermometern bakom örat? Gud. Vad har jag då gjort av kulspetspennan? Veckans övergångsställe är från Sydney i Australien. Vem som vann veckans övergångsställe i Sydney i Australien har vi inte riktigt fått fram än, men vi forskar i saken. Men vad vi däremot vet är att vi har en vinnare i lotteriet från förra veckan. Förra veckans vinstnummer i lotteriet var 1433. Vi har fått mängder med svar. Det först öppnade brevet innehöll en pennstump. Och så här stod det i brevet. Vill berätta om det nästan otroliga med veckans nummer. Hämtar en blyerts för att skriva upp er adress. När detta är gjort sitter jag en stund med pennan i handen. Och jag tittar på den nästan utslitna texten. Och vad ser jag? Jo, just 1433, och det har vi här. Och den här pennan är inskickad av Margareta Pettersson ifrån Ödåkra. 500 kronor kommer på posten. Grattis. Sen vi dragit vår vinnare tjuv tittade vi i resten av brevhögen. Och vi hittade ett fotbollsprogram med just det serienumret på. Vi hittade en bok som hade 1433 på ryggen. Och vi hittade också överdelen till en termo som råkar ha 1433 på locket. Tyvärr vann inte ni som skickade in de grejerna. Utan det blev alltså pennstumpen från Ödåkra som vi drog först. Ja, idag är det alltså så att det är ett tresiffrigt nummer som dras. Det har vi bestämt. Tre siffror dras alltså idag. Och är det så att ni råkar ha nu till exempel nummer 442 som skonummer så kan ni alltså vinna på det. Ja. Och fem har vi där. Två sista siffrorna är alltså 3, 5. Och nummer 9. Det vinnande numret är alltså 9, 3, 5. Pelle? Ja, jag hade en askfat här som jag hade ett nummer i botten på. Det står 1, 3, 2. Jag vann ingenting på askfatet, men ni kanske har ett askfat som har de rätta siffrorna som var... 9, 3, 5. Men hörrni, om ni hittar de siffrorna på ramen på er cykel, skicka inte in cykel. Vi kan inte returnera någonting. I så fall får ni ta ett foto på numret och skicka till oss. Adressen får ni här. Det är Trassel, Sveriges Television, TV1, 10904, Stockholm. Maten har blivit så dyr nu så jag har bestämt mig för att kräkas lite mindre nästa år. Var kommer du ifrån? Stora Tuna. Det är väl ingenting att komma med? Nej, men ifrån. Har du varit på trankokeri någon gång? Nej, men jag har sett dem dansa. Ja, har ni ingen mer prickekorv? Nej, det här är den prickigaste vi har. Dags igen för ett nytt avsnitt av Följetongen. Detta har hänt. En man ville tjuvskjuta hjort. En kväll tar han geväret och går ut i skogen i hopp om att inte bli upptäckt av skogvaktaren. Han hittar sin hjort och nedlägger denna, kastar den över axeln och beger sig glad i hågen mot hemmet. Plötsligt står han öga mot öga med skogvaktaren. De blir stående tysta mitt emot varann en stund och så säger skogvaktaren: "Vad har du sysslat med då?"
Ja, säger man. Plockat svamp. Den spännande upplösningen av detta äventyr får vi alltså vara med om i nästa veckas trassel. Filmtricks tänkte vi syssla med ett litet tag, eller hur Pelle? Just det, filmtricks är alltid roligt att se hur det har gått till. Vi har valt en sekvens ur en film som vi tänkte köra för er nu. Titta noga på den här scenen. Förstår du hur det här gick till? Nej, ingen aning faktiskt. Vi tar och kör den där en gång till, i slow motion. Ja, det ser ut. Hon tar av sig kläderna. Och så går hon alltså ner mot vattnet och ut i vattnet faktiskt. Mm. Och sen har de alltså filmat av det. Så gjorde de helt rätt i Tyskland. Exakt så gick det till. Nej men. Hej! Vad roligt! Har du köpt ny? Gud vad snygg den var! 440 bara. På rea. Vad snart år sedan vi sågs, för den här är ny va? Den här? Ja. Den här är gammal trasan, 229 bara på rea. Men du vet när vi såg sist? Jag hade precis köpt de röda pumsen. De vinröda. De där höga, snygga. Ja, just det. För det var då du tipsade mig på den här jumpen. Ja, vad snygg den var. Men jag har lite till släng sådär. Ja, visst. Du, kan inte du komma hem till mig och titta min garderob så får vi prata lite gamla kläder? Ja, gärna. Va? Nej. Det menar du inte? Jo. Oh. Ja. Och det där är... Åh, herregud, så söt. Den är inte gammal, va? 3 månader. Åh, gud, vad gullig. Titta, vad fin. Den får du vara rädd om. Ja. Båda 2, förresten. Ni är söt, alltså, jag har sett det här. Får jag typ få känna på den? Ja, visst. Ja, jag klarar det själv. Nu ska vi se, så får jag titta. Åh, så där. Men gud, så söt. Ja, den är lite skrikig, kanske. Nej, det tycker jag inte alls. Har du gjort det själv? Ja, det var allt för idag det. Ja, vi ses igen om en vecka i samma program. På ungefär samma tid. Ja. Hej. Vi glömde prognosen. Ja, gör det. Kan vi inte sända den nästa vecka? Nej, tar vi nästa vecka. Ja. Ja, det var trassel det som aldrig strax